Då ska vi prova. Testing, testing. Men det var väldigt vad dålig upplösning det var. Enable HD säger vi. Så. Blev det något bättre då? Ja, det var verkligen katastrof. Nu då. Så ska vi prova att testa med fönstret här. Där kan man skriva in sitt användarnamn och sitt hemliga lösenord. Och sen så avslutar vi nog strax inspelningen för att se hur det blev. Stopp recording.